Okej. Det börjar som en återfödelse. Sen sträck armarna åt båda håll. Känn energin. Sen börja vandra. Och med högre och högre kliv. Och sen sträck upp. Och sträck ner. Sträck upp. Och sträck ner. Och sträck ut. Nu kommer ljuset åter. Okej, en gång till. Det här handlar förstås om renens liv. På våren föds renkalvarna när grönskan börjar spira på fjället. Och sen blir det sommar och fjället blommar överallt. Det är lite som i Sound of Music. Och sen på hösten så vandrar renarna till skogslandet. Och snön kommer och blir djupare och djupare. På vintern så äter renarna lavar från träden och från marken under snön. Och snart blir det vår igen och då kommer ljuset åter. Och så fortsätter renarnas liv ungefär som vårt.